Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag handlar det om en viktig förenklande gränsdragning som vi bör göra. Men först, mycket pekar på att det pandemiska läget lättar allt mer. Till exempel att allt fler av mina kunder nu bokar föreläsningar för hösten. I synnerhet fysiska föreläsningar på plats och ställe, där vi ses i samma rum, allihop, tillsammans istället för som rutor i Zoom. Min bokningskalender börjar fyllas i september, så har du inte bokat än och vill att jag föreläser om struktur under er konferens eller off efter sommaren, hör av dig nu. Maila mig på david så talar vi om saken. Chattbaserade samarbetsplattformar som Microsoft Teams, Slack och andra är i mitt tycke välkomna inslag i floran av verktyg vi kan använda om dagarna. En del av oss har använt dem i åratal, medan de för åtskilliga är något alldeles nytt. Chatten har många förtjänster. Jag upplever att det är något befriande med att kunna fatta sig mer kortfattat där än i mejlen utan att det låter ohövligt och många av mina kunder vittnar om hur skönt det är att få ner mejlmängden när en del av korresponderandet flyttat över till chatten. På samma gång kan införandet av Teams och Slack röra till kommunikationen kapitalt, för nu förs det konversationer om allt möjligt i både chatten och mejlen, kors och tvärs, huller om buller och det är ingen ordning alls. Vi tappar bort vad vi är i de olika konversationerna, vi har svårt att hitta tillbaka till en tråd vi haft någonstans och när vi pratar om samma sak på flera ställen så pratar vi om varandra om och om igen. Lösningen ligger i att dra en tydlig gräns mellan mejlen och chatten så att det blir mer självklart för dem som arbetar tillsammans till vad de ska använda chatten och till vad mejlen. Är den gränsen inte tydlig idag för dig och dina kollegor så är det vad jag vill uppmuntra dig till att ta tag i nu. Gör så här. På nästa lämpliga möte med dina kollegor, diskutera vad som skulle vara en lämplig gränsdragning mellan chatten och mejlen för er. Vad finns det för gränsdragningar att välja på? Jo, här är fyra varianter som jag har fångat upp från kunder och från hur jag själv arbetar dessutom. Den första. Externt. Internt. Ni för de externa konversationerna i mejlen medan allt internt kommunicerande sker i chatten. Nummer två. Kanal finns ej kanal finns. Om det inte finns någon chattkanal för det som ska diskuteras och inte ska göra det, då kommunicerar ni i mejlen. Finns det chattkanal för ärendet så ska chatten användas, inte mejlen. Nummer tre, långt, kort. Ni använder mejlen för längre, mer omfattande informationsutbyte och chatten bara för korta puckar. Och nummer fyra, dröjande svar, snabbt svar. Om svaret inte är brådskande använder ni mejlen, men om ärendet bråskar då använder ni chatten. Kom överens om en gränsdragning för er att testa, om så bara sinsemellan i er arbetsgrupp. Såklart kan det vara en helt annan än de här fyra exemplen. Bestäm er så för en testperiod, en månad till exempel, och utvärdera sen hur det funkat för er. Har det blivit lättare att skilja verktygen åt? Har det varit enklare att följa med i konversationerna? Är gränsdragningen tillräckligt heltäckande? Gör eventuella erforderliga justeringar och testa igen. För om ni tydliggör gränsdragningen mellan mejlen och chatten kommer ni att kunna nyttja båda verktygen på bättre sätt. Ni använder dem mer till det som de är bra på och samarbetet i dem blir smidigare än förut. Samarbetar ni mycket om dagarna så kommer detta att göra stor skillnad. Är i själva verket gränsen mellan chatten och mejlen redan tydlig för dig och dina kollegor? Bra! Vad har ni gjort för gränsdragning? Berätta för mig, för jag vill få fler exempel på vad som kan skilja chatten och mejlen åt. Du når mig som alltid på david Tack för idag och på återhörande nästa vecka.